Redaktör Martin sa att du blir min vän för livet om jag också nämner att AIK fyller år. Har du ätit någon tårta? Nej, jag har inte blivit någon tårta än. Nej, jag har inte blivit på det. 130 år för Gnaget. Ja, trevligt. Hur firar vi det? Det här var ju fint att det fick vara med i Sportsnack. Så jag är väldigt glad. Jag är ledsen att han inte hade någon tårta, de var slut. Ja, all right. Men det är väl du som ska bjuda in till ett firande av andra sidan, alltså, om det är din klubb som fyller år. Ja, ja, ja. Här gör vi oss andra till och tar fram presentationer, klär oss i AIKs färger. Vad gör du, Martin? Jag säger tack. Tack så mycket. Tack, ja, tack, tack så mycket. Till dig också, Fredrik. Ha det.